Hallå allihopa. Hur många ni är. Det är jag som är Emma. Det här är Robert och det här har vi Anna. Och vi är en del av arrangörsgruppen till Barbaricum och våra tredje live som heter Ödesmark. Vi har haft två live hittills. Ett vårblot och ett bröllop där Eder skrevs i frost. Det gick inte så jättebra det där sista. Bruden fick en kniv i magen. Och sen blev hon utnämnd till dux över Alamanja. Det tyckte inte alla mannen om. Så nu är det krig. Mellan Rom och Alamanja. Vi befinner oss i 360-talets Sydtyskland. Där vi har en romersk postering. Som just har fått en ny inskeppning av rekryter. De ska drillas in i den romerska militärmaskinen. Men alamannerna håller sig såklart inte lugna. Deras godjor, de religiösa prästerna, har sammankallat till en religiös festival. För att försöka komma till rätta med det här romarproblemet. En gång för alla kan man väl säga. Det är väl grundidén till livet Ödesmark. Det är alltså ett actionbetonat stridslive mellan romer och barbarer. Det kommer att utspela sig på Gålö i Stockholms skärgård mellan den 18 till 20 september i år. Vi satsar på mellan 50 och 100 deltagare. Nästa. Stormen nalkas och kriget kallar. Vi ses i Barbaricum.